Tack. Ja, men hallå, jag kommer nu. Titta. Oj. Omar, leka på en dans. Oj, titta. Och Wilmer, nu har hon glömt bort den där flaskgrejen. Shit, vad snabb den är. Ja. Tänk på. Jag såna på sig. Ja. Oj, oj, oj. De är inte hårdhänta med varandra, hörru. Nej, alltså de känner ju varandra ganska väl nu, så att... De har ingen sån här makt. Nej, precis. Det är för sig, liksom. Jag ska sätta mig lite.